Många av er tittare undrar vad vi gör på vår ledighet på sommaren när vi inte spelar in plus. Då kan jag avslöja för er att vi åker ner, hela gänget inklusive min kollega Sanne Olsson. Vi åker alla till min gård nere i Skåne och läser massa brev från er tittare. Och det kan vara allt som besvärar er under sommaren. Allt från varför det säljs mögliga jordgubbar, varför använda solskyddsfaktor 50 i skärgården och vilken gräsklippare man ska använda när gräset har tagit över hela ens tomt. Det brukar jag och mina kollegor ägna oss åt när solen står som högst på himlen och vi är lediga.